Då är det dags för högersväng i lite större cirkulationsplatser. Då gäller höger körfält på vägen in. Börja blinka höger i väldigt god tid. Planera din körning så du slipper stanna. Och i de flesta fallen ut i höger körfält. Skulle det däremot vara så att vänster körfält kommer passa bättre för din fortsatta färd så är det helt okej okay att lägga sig i vänster körfält på vägen ut också. Många upplever det komplicerat att köra in i cirkulationsplatser. Att ta första utfarten så här i cirkulationsplatsen är ett ypperligt tillfälle att träna just på att ta luckor och att slippa stanna. Här ska vi nu ta och titta på ett tillfälle där jag svänger in höger i en cirkulationsplats och väljer vänster körfält på vägen ut. Och det är för att jag ska ta vänster i cirkulationsplatsen som kommer direkt efter så slipper jag göra ett i däremellan. Jag börjar omedelbart blinka till höger samtidigt som jag söker av trafiken som är inne i cirkulationsplatsen. När det är fritt så glider jag ut i vänster körfält och efter det börjar jag omedelbart söka av nästa cirkulationsplats. Så jag rekommenderar, ut och träna högersvängar exklusivt men fokusera framförallt på att slippa stanna in mot dem.